även datatekniken har koll. Jag har den här förmågan att bilda nya nätverk. Då har man en bra affärsidé. First to prevent genetic discrimination. De reser i tiden. Men vem är bäst rustad för att leda gruppen i järnåldersbyn? Och hur stod det egentligen till med vikingakvinnornas makt? Det finns ingenting i vårt arkeologiska källmaterial som säger att en kvinna inte kunde vara ledare. De flesta skulle nog påstå att vi moderna människor ökat leva som man gjorde under den tidiga järnåldern. I en by på den walesiska landsbygden reser de här människorna 2500 år tillbaka i tiden. Där mesta delen av tiden går åt till att laga mat och skydda sig från vind. Men man ska också försöka lära sig en del gamla tekniker och försöka sig på att praktisera dem, vilket inte är helt enkelt som det ska visa sig. Vi kommer också träffa några av Sveriges absolut främsta experter på järnåldern. Men vi ska alltså börja med att träffa tidsresenärerna. Räknar man ju ungefär från 500 före Kristus till 1050 efter Kristus. Och den här gården är daterad till 1040 ungefär. Den heter Gunnes gård och ligger i Upplands Väsby norr om Stockholm. Och Camilla Grön är arkeolog på Riksantikvarieämbetet. Den här gården ser lite annorlunda ut än den vi har sett i serien. Ja, framförallt så har vi ju strukturen på gården, hur man har delat upp den och även hur husen ser ut. Mm. Om vi tittar på de hus som vi har här så är de ju byggda i något som man kallar för skiftesverk. I serien var det ju rundhus. Mm. Det är ganska stor tidsskillnad som det är väldigt stor tidsskillnad dessutom. Ska vi titta på ett hus från förromersk järnålder i Sverige, vilket motsvaras utav tiden i serien, så skulle vi ju ha långhus. Flerfunktionella hus. En del är för familjen, en för husdjuren och ytterligare en del kanske för förråd. Det de börjar göra här nu i serien är i alla fall att välja en ledare. Och det går till väldigt demokratiskt med omröstning. Skulle det kunna gå till så? Ja, det är väl inte den traditionella bilden vi har utan om vi då ser på vikingatid. Hur man skulle ha valt en ledare då om man överhuvudtaget ska ha valt det. Det finns ju exempel på i den norrena litteraturen där stormän har valt bland sig den främste av det främste som ledare för sig. Och vi vet ju att det har funnits väldigt rika gårdar som sannolikt har bebotts av personer med väldigt stor makt. Man kan ju, det är ju inte otroligt att man kan plocka ihop med där, para ihop rikedom med makt även då, som man också kan göra idag. Mm. Den här kvinnan hon väljer nu som ledare här, skulle det ta för möjligt att ha en kvinnlig ledare? Om vi säger så här, det finns ingenting i vårt arkeologiska källmaterial som säger att en kvinna inte kunde vara ledare. Vi har ju exempel på kvinnor som bör ha haft en rätt stor makt. De har ju rest runstenar över sina män. Det finns en här i området, inte allt för långt härifrån där vi står nu. Att de kunde ärva efter sina söner och män och fäder. Och det tyder ju på att de har ju säkert haft en hög social ställning som säkert har inneburit en hel del makt. Men att bli vald som ledare, det vågar jag knappt ens uttala mig om. Hon har ju väldigt mjuk ledarstil. Hon erbjuder sig att avgå om de inte är nöjda och hon vill inte gärna ge order. Nej. Det låter inte riktigt som det var vikingastil. Nu är det där en väldigt konstruerad situation. Som ju säkerligen inte alls har förekommit under järnåldern och inte ens nu att man bygger upp ett samhälle som ska fungera så tätt ihop på så kort tid. Hade det varit på riktigt så att säga, då hade ju folk blivit födda in i det här. De hade bott där, deras föräldrar hade bott där. Man hade haft en gemensam kultur och en gemensam tradition. Det har man ju inte, det märks ju med all önskvärd tydlighet i den här programserien. Är du ledare så är du ledare, då måste du se till att saker och ting händer, att saker och ting blir gjorda utför. Då kan du inte be någon snällt, utan ibland är du faktiskt tvungen att ge order helt enkelt. Mer auktoritär. Mer auktoritär, mera pondus. Det har ju inte den här kvinnan riktigt. Mm.
Vilken roll hade ledaren då på ett sånt här ställe förutom att kanske fördela arbete? Handlar det om rättsskipning? Säkert var han ju involverad i rättsskipning. Men även måste jag erbjuda en viss form av skydd till sin grupp som han var ledare för, så att säga. Kontrollera säkert den ekonomiska biten, alltså handel och kontakter utåt. Han hade ju med största sannolikhet en rätt stor del i kultutövningen, i alla riter och den religiösa sidan av samhället, så att säga. Mm. Tack så mycket, Camilla Grön. Vi träffar Camilla nästa vecka också, då vi ska fortsätta den här serien. Och då handlar det om maten, och det är också det som ställer till problem för våra tidsresenärer, så det får ni inte missa. Under tiden ska ni gå in på vår hemsida ur.se/tvuniversitetet och läsa mer om järnåldern. Så säger hon, du talar ju sämre svenska än jag. Vad jobbar ni med? Jag är en sån här vanlig IT-bög. IT-bög? Ja, precis. Du gillar att sätta på datorer. Det var bra, det har ni inte hört förut. Man säger så i Sverige. Om man är väldigt intresserad av sitt jobb eller har fritidsintresse, så lägger man till ordet bög efteråt. Pysslar ni själva med då? Jag är polisbög och det är Keith också. Oh my god. Jag har aldrig måste dåligt hela mitt liv. Ramp tar dig med bakom kulisserna på dokusåporna. Man lägger ibland nästan orden i munnen på honom. Jag säger ju inte det, för du vill att jag ska vara gnällig och jag tänker inte vara gnällig någon mera. Vi vill att hon ska vara snygg och fåfäng. Så därför visar man ju bara de bitarna av henne. Jag råkar säga något i förbifarten om Djurgården. Kom in i en halv jävla supporterklubb och ska bara inte skita med mig nu. Ramp om dokusåpor. 11 november 22:10. För att höras över en hel orkester så här då. Anna-Charlotta? Hallå, ja? Hallå? Hallå? Ingen där. Nu får ni dämpa. Ja. Okej, det där lät ju inte friskt ändå. Jag undrar vad det är hon gör egentligen här. Hon kan ju knappast ha varit hos någon sångpedagog. Det är lite lågt alltså. Samma områden i hjärnan aktiveras när vi lyssnar på musik som när vi tänker på sex och när vi tänker på mat och droger. Det är det här hjärnans belöningssystem. Vi
det är diffust och det är abstrakt att hålla på och skriva musik. För det är så jävla mycket små detaljer som gör att en låt kommer till. Det är liksom en inre känsla när man skriver någonting, att det här är någonting som man går igång på själv. Det är någonting som triggar en och som gör att den här idén, den här lilla biten av text eller musik, den leder någonstans och den triggar mig och förhoppningsvis i slutändan en publik. Ellen, om du känner dig redo så är vi klara att köra igång. Det finns ju inget ett enda knep för vad som får oss att appellera till just en melodi, utan det är väldigt personligt. Man ser det att när man lyssnar på en melodi så kan man se i hjärnan på folk att individer aktiverar väldigt olika för att du tar in komponenter som erfarenheter och minnen. Jag vet inte varför man började ta med gitarren ner i tvättstugan, hur det egentligen började, men efter ett tag så satt jag i det system, så jag tog hand om tvätten. Jag tar tvättstugan idag. Sen blev det en litet rum för mig där jag kunde sitta och öva några timmar och spela. Sen tycker jag det är otroligt skönt oftast när jag har någonting som pågår. Om det inte är det så brukar jag alltid ha någon radio eller tv på i bakgrunden. Jag behöver någon annan distraktion sådär. För då blir jag mer fokuserad. Känner du pressad att du måste klämma ur dig en nyhet snart? Nej. Klyschigt att säga nej på en sån fråga. Det är väl alltid, säkert undermedvetet, så är det väl någon press på att från skivbolag och sånt där att de vill, jag menar, har du kommit upp till en viss nivå så är det säkert du vill hålla dig kvar där. Men fast man kanske har ett sound i sin röst och i sitt sätt att skriva låtar, så går det inte att koka liksom samma soppa igen där. När man känner verkligen rysningar av välbehag när man hör en melodi, då aktiveras områden i hjärnan som påverkar hjärtfrekvensen, som påverkar andningen och eventuellt svettningar och lite muskelsammandragningar. Om man tittar på barn under 6 år så lyssnar de mycket till tempot i låten. En snabb låt gör små barn glada, medan en långsam låt förknippas mer med ledsamhet. Men ju äldre vi blir, barn som är 6 år och däröver, då lyssnar man mer på tonerna, på dur och på moll. Friends are lost and so are we. Min funktion är väl att när Andreas kommer med en låt så ska jag kunna liksom vara någon slags katalysator. Jag har en studio. Man får komma hit och spela in låten och så bygger vi färdigt den tillsammans. Det är som en sån här bonusgrej efter sista refrängen. En bonusgrej efter sista refrängen. Mm. Tanken, eller min första tanke var piano här. Ja. Men då gör jag en trumloop och sen får du lägga piano till det. Alltså kanske en hi-hat till dig. Så den andra skräploopen. Få lite underdelning. Ja, men det är kanon. Mm. Kom ihåg. När vi lyssnar på en melodi så börjar gärna med att dela upp melodin i sina beståndsdelar. Till exempel så vad man tror nu inom forskningen, det är att till höger del av hjärnan här,
så går tonerna in och bearbetas. Till vänster sida så bearbetas rytmstrukturen. Och varför är det så? Jo, det är troligtvis så för att neuronerna ser olika ut. På vänster sida så är de tjocka och välisolerade. Så signaler kan snabbt och med hög tidsprecision nå de här områdena i hjärnan. På höger sida så är det flera små tätliggande neuroner som är då specialiserade på att urskilja små förändringar i tonlägen. Och steg två är då att få en sammanfattande bild av melodin. Melodimönstret och rytmstrukturen. Jag kommer. Vi hade pratat om det. Att det skulle vara bra med en pianoballad eller en lugn låt. Mm. Var ganska naken i början. Det var inte bara för att vi kände att vi hade en ducka i plattan att fylla, utan att det här är en bra låt, det här ska jag säga, det här är en Andreas låt. Versen bara i fis e. Nej, vad sa A fis e d va? Alltså. Och sen så. Man har sett hos musiker att signalerna som man mäter när en person lyssnar på en låt är mycket, mycket starkare hos musiker än hos vanliga människor. Och man har också sett att de här signalernas styrka beror på hur tidigt personen började spela sitt instrument. There's no connection, darling, på den här Waterfall-låten då tänker vi oss att vi ska använda stråkar. Det passar väldigt bra med stråkar, just därför att Andreas har ganska mycket dramatik i rösten. Då passar det bra med det här lite mer dramatiska klangerna. Mm. Och det passar bra med att han får ett ganska slamrigt, energiskt rockband som man får ligga och liksom flyta över på något sätt. Medvetet och undermedvetet när man skriver en låt så har man ju oftast en bild, dels kanske vad man var när man skrev låten och så, eller vad man vill förmedla med den. Att man jobbar med att skapa den atmosfären som kanske finns i texten och i grundmelodin, ännu mer då med det som kommer på med olika klanger, om det är saxofon eller om det är stråkar på ett visst sätt, och bygger den miljön. Troligtvis, ju mer vi får veta om hjärnan och musik, desto fler nyanser kommer vi se i aktiveringsmönstren i hjärnan. Och jag tror att vi kommer upptäcka fler områden som är viktiga just för musik. Det är ju en egopryl från början. Det är tillfredsställelse, det är ju sin onani att få hålla på med det där. Och sen att vi kan komma ut och andra människor tar till sig av det och tar åt sig och tar in det och tolkar det, och det kanske betyder någonting för dem och kanske kan hjälpa dem eller vill få dem att gå ut och festa. Det är ju rätt häftig känsla, mäktigt. Lära mig det här höga Mariah Carey-skriket nu, va? Det är det jag är lite ute efter här idag. Det här! Ja. Ja. Fyrstrukna E. Precis. Hur lång tid tar det innan jag kan lära mig det, tror du? Ja,
Det är jätte högt. För att komma igång, alltså rösten är ju hela kroppen. Ja. Så att för det första så brukar jag känna att man har igång lite blodcirkulation. Att man behöver liksom inte ut och jogga, men man kan få igång lite flås. Och det här kan vara en jättebra om man ska upp på en hög ton till exempel. Om man behöver lite extra push, då är det här jättebra. Ah, så det här med sexighet och sång, det finns faktiskt en naturvetenskaplig ja, förklaring. Det handlar inte om att skjuta fram några höfter så, men det handlar om att man sträcker ut de här musklerna i svanken och då använder man sina ryggmuskler. Testa så här. Lo jo lo jo lo jo lo jo lo. Lo jo lo jo. Du, men det här Mariah Carey et. Men vi kan inte börja här uppe. Men vad är det som gör att vi sjunger olika starkt då? Jag kan säga att det är inte stämbanden, hur stämbanden ser ut. Stämbandens längd, de styr ju kanske hur hög och låg röst man har. Men de har inte att göra med hur stark den är. Utan det styrs utav våra resonansutrymmen som sitter i huvudet. Skulle man bara lyssna på stämbanden så skulle det bara vara ett brus. Jaha. Ja, för det ljudet fortplantas genom resonansrummet. Det är ungefär som man tänker sig en elgitarr. Spelar du på en elgitarr utan att plugga in den så låter ingenting. Det är för att den har ingen resonans. Medan en akustisk gitarr låter ju, för den har ju en hel resonanslåda som kan ge resonans åt de här vibrationerna. Och vi behöver ju också en låda, och den lådan är vårt huvud. Du ser, du kan gapa hur mycket som helst. Och resonansrummen då, gitarrlådan då, det är ju dels den lilla biten av strupen som är över, svalget och gommen, mjuka gommen, hela munhålan, näshålan, även bihålorna. Höga C. Ja. Det är väl inte så tråkigt. Ja. Jaha, Det där fyrstrukna et. Ja, vi tar oss dit så småningom. Men nej, jag ville bara på så du inte glömmer bort. Nej, jag har inte glömt bort det. Jag tror att det viktigaste man kan göra är att leka med rösten. Att testa massor av saker. Högt och lågt och starkt och svagt och ljust. Och, alltså att testa sig fram och känna vad är jag, vad är inte jag. Skulle man kunna träna då sina sångmagmuskler genom att göra mycket sit-ups till exempel? Jo, man kan göra, helst ska man göra små sit-ups, såna här väldigt små sit-ups för att stärka muskulaturen. Men jag tror inte man ska träna upp sig så att man får någon sexpack. För att då... Så man får en sexpack? Ja, såna här stenhårda bukmuskler. Okej. Sexpack och mage, då tänker jag på ölmage. Nej, en kagge, sexpack. Nej, men sån här rutor på magen. Ja, just det. Tvättbräda heter det kanske. För att då är musklerna så konstant spända och hårda. Och då kan man inte vidga så mycket. Då kan man inte ge plats åt luften så pass mycket. Men självklart ska man nog gärna träna upp dem. Man ska inte vara liksom helt degig. Ja, jag vippar på tre stycken G. Okay. Ja, nu har vi nått min gräns, men du kanske vill högre upp. Ja, jo, det vill jag. Det vill jag. Ja, varsågod. Har vi? Nej, det är någonstans där. Det stannar. Ja, men ja, nu är vi i alla fall nästan där. Just det. Ja, men det där är en lite speciell teknik som inte alla har. Jag har den inte. Nej. Nej, jag vet att jag har den någonstans. Ja. Mm. Men ring när du har hittat den. Ja, jag gör det. Och sen så är det faktiskt så också att Mariah Carey, hon verkar inte må så där jättebra. Eller hur? Jag menar, hon har sammanbrott och grejer hela tiden. Ja, det är säkert på grund av rösten. Ja, jag tror det. Så att egentligen så jag tror att det är bara bra att man inte kommer upp där. Men det som Dolores i Cranberries håller på med här, vad är det för någonting egentligen? Hon har renodlat, kan man säga, ett brott, ett registerbrott kallar man det för. Aha. Eller en skarv. Ja. Som alla har mellan talrösten, bröströsten som man också kan säga, och huvudrösten. Den som man sjunger med här uppe.
Och pressar man upp den här talrösten tillräckligt högt upp så blir det ett brott för att rösten vill, stämbanden vill börja jobba med sina kanter istället för med hela massan. Jaha. Ja, och då blir det ett brott. Man kan ju jobba för att jämna ut det här brottet, det gör man som klassisk sångare. Men hon har ju gjort precis tvärtom, ja, för att hon vill ha det där brottet. Och det är precis samma sak som man använder i joddling till exempel. Och i country ibland också. Ja, just det här glucket. Ja. Ja, det är samma sak. Men du, har du något bra tips då på någon häftig röst? Sådär som du tycker. Ja, vad kan man ta? Nämen. Åh, Cecilia Bartoli, italiensk mezzosopran. Det går ju otroligt fort. Ja, det går väldigt fort. Jag känner lite att hon är sångarnas Yngwie Malmsteen. Det är liksom det som är vitsen, det går fort. Hon har otroligt bra kontroll. Ja. Men hon är ju då en skolad sångerska. Vad är det som gör att såna röster kan höras över orkestrar till exempel utan att ha mikrofon? Ja, dels så kan de ju sjunga ganska starkt utan att förstöra stämbanden för att de har lärt sig den tekniken. Men man kan ju inte vråla hela tiden därför att det tillåter ju faktiskt inte musiken och kompositören. Utan man får använda tekniken för att förstärka tonens övertoner. Aha. En ton har alltid en serie av övertoner och förstärks de tonerna så får tonen ett större spektrum. Och då går den igenom, den får en kärna, en spets som går igenom. Det gör man genom till exempel att vidga svalget eller släppa ner käken. Aha. Och så kan det ju förstås också bero på vilken lokal man är i. Den vit bort. En som med oss tvåvägs har du där borta nu. Ja, vi får se, vad står det på den där? Då vill vi behålla den här. På 10 år i alla fall har det hänt jättemycket hos de som är ljudmässigt ganska omedvetna, men de har köpt bättre tv-apparater med stereoljud. TV har blivit bättre på att leverera bra ljud. Då har de det med sig, då vill de ha samma sak i en konsertsituation. Ja, det är ändå märkligt. Du ska ha en gitarrkille va? Gitarr blir här. Ska du sprida ut dem så mycket då? Jag tänkte sprida ut dem, men ska vi ha Mats här. Är det skönt? Ja. Det är Mattias. Och så här någonstans hamnar vi väl med de här killarna. Vad vi ofta råkar ut för, vi som håller på i den här evenemangsbranschen, det är att vi gör one-offs som vi kallar det. Det är dit med sakerna på morgonen och så ska det spela 6 och så 10 är det klart och sen packar vi hem. I 18 år har Per jobbat som ljudtekniker på konserter och andra evenemang. Här i Dalhalla utanför Rättvik förbereder han nu kvällens konsert med Lisa Nilsson. Jag var med och spelade popband och så hade vi, som alla popband så skulle man ibland spela för publik offentligt. Och jag började när jag var 13 år då byggde vi lite högtalare och såna här saker. Och så lärde mig lite om elektronik och så här. Så egentligen har inte elektroniken varit intresse, utan det har varit just det här att förmedla musiken. Jag försöker skapa så att säga ett närfält med de här högtalarna. Ungefär som när du sitter hemma i din stereo eller i din studio med högtalarna nära. Det är det vi försöker skapa här. Så att jag har kontroll över rummet. Istället för att rummet har kontroll över mig. Ska jag gå upp och fortsätta? Jag har ju varit här förut och jag tycker det här Dalhalla är fantastiskt. Det klingar fantastiskt jämfört med många andra ljudmiljöer. Ofta när man är utomhus så är det väldigt dött. Om jag pratar i mix så är det väldigt torrt från min högtalare. Det är nästan som att jag vill addera klang. Här ute har vi ingen efterklangstid. Så om jag står här och pratar eller sjunger eller spelar, det du hör
kommer bara vara det som åker i din riktning. Det kommer inte finnas någonting som kommer tillbaka från andra håll. Visst, det finns lite gräs på marken och så där, men det studsar inte så bra mot det. Det finns inget tak, inga väggar. Det var inte så mycket ljud som kom tillbaka. Och nu har vi då kommit inomhus och här finns det ytor, väggar och tak som reflekterar ljudet. Och om man sen fortsätter ut i kyrkan, då blir det längre och längre från de här ytorna. Så vi rör oss bort här så vi kan lyssna när jag gör det. Nu låter det annorlunda. Här finns det gott om ställen där det kan studsa runt och inte så mycket som dämpar det vid varje studs. Så att, det ljud som du hör sist, det har varit uppe i taket, nere i golvet på ena väggen, andra väggen, studsat mot pelaren, tillbaka mot någon annan pelare innan det kommer till dig. Så det betyder att snabba rytmer, ljud som ska på och av snabbt, de kommer inte att låta så. Det blir grötigt, de kommer att interferera med varandra, blandas ihop. Medan kanske stråkmusik eller körer som inte har så högt tempo, inte så mycket detaljer som man ska kunna urskilja hela tiden, passar bättre. Om vi tar ett extremt exempel så tar vi Globen som vi har, där man har väldigt mycket popkonserter. Och det är ju, krass sagt, den är ju inte någon dröm att spela i. Jag tror att den har 9 sekunders efterklang i den absolut lägsta basen. Och det säger sig självt, om det ligger en klang, om du trycker på en bastrumma och levererar den ljudvågen, så ligger den här basen och ringer i 9 sekunder. Och så spelar man musik i det där. Det blir ganska obehaglig upplevelse. Men svårigheten med att blanda stråkar med popkomp är ju att nivåmässigt så är det så att popkompet ligger här och den andra orkestern, orkesterorkestern ligger här. Och då måste vi på något sätt få dem att kunna bli något, på något sätt jämbördiga. Och då är det ju mycket speciella mikrofoner och saker man måste plussa på de här orkestermedlemmarna. Så här, dra en pil på den här. Det blir ju extrem närhet på de mikrofonerna, så ofta behöver man en term som vi använder, blöta på dem. Få dem att låta som att de är i en miljö. Då låter det mycket naturligare. Det finns ju vissa frekvensområden där örat är känsligare och där ofta en röst också för att du ska få den att kliva igenom kan bli lite intensiv. Men just Lisa är ju väldigt, tycker jag, väldigt tacksam. För hon har en väldigt homogen röst, den är väldigt varm, det finns väldigt mycket basstöd i den. Och sånt maskerar det där som är lite högfrekvent, sånt som kan vara lite jobbigt i örat. I lokaler är väggarnas material avgörande för hur frekvenser upplevs. För att dämpa höga frekvenser med korta ljudvågor krävs ett tunt material. Låga frekvenser med långa ljudvågor kräver ett betydligt tjockare material på väggarna. Den här lokalen är gjord för att få ett kontrollerat ljud. Väggarna här, de har man gjort mjuka för att dämpa upp också, så att inte så mycket ska kunna studsa tillbaka. På den här väggen så försöker man se till att ljudet studsar in och blir fångat olika frekvenser och att ytterligare de studsar ut i olika riktningar. Så om man tänker sig ljudet som kommer instudsande mot den här väggen som en svärm utav bollar, då är det väldigt svårt att förutsäga åt vilket håll de här bollarna ska studsa, och många kommer kanske inte att studsa bort alls. Vilket är precis vad man vill då. Så om jag nu skulle stå här och sjunga in i den här mikrofonen,
då vill vi ju inte att det ska vara så att vissa frekvenser i min röst blir mycket starkare än andra för att jag råkar stå på ett ställe där de förstärker varandra. Där den här frekvensen är väldigt stark. I rum med räta väggar kan frekvenser bli starka på vissa punkter. Men om väggarna är oregelbundna sprider sig ljudet jämnare över rummet. Och alla speglar de olika sidor av samma sak. Hela den här miljön, hela den här grytan skapar den här klangen. Och så i och med att det är runt, va? Du har inte två väggar som ligger parallellt, utan de är ju lite formade så här, som nästan som en fiolåda i vissa delar. Så att det är också det är just de här ojämnheterna som också gör att, och den volym där som skapar den här klangen. Jag vet inte för vem jag sjunger och vem bryr sig om sånt. Det är bara små toner som flyger genom luften till ett öra någonstans. Hallå, hallå, det här var det som hon sjöng nu. Hallå, lyssna då. Det här, det är alltså skarvsång. Det som jag snackade om förut. Skarvsång alltså. Mariah Carey kommer upp alltså i fyrstrukna E i den här låten lite senare. Jaha, är det sant? Ja, visst. Ja. Okay. Lyssna på det. Ja. Du är tenor eller? Nej, det är inte.